Vad är klockan? Så. För tidigt. För tidigt. 04.05 va? 04.05. Vad ska vi? Berätta. Snabbt. Schweiz. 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 Säger man så? Jag vet inte vad man säger. Kom nu. Det är Stockholm år 2026. Omröstning imorgon. Med internationella olympiska kommittén. Oj, du, det där är vårt. Det är vi. Ja. Det är vi. Ja. Vi drar. Ja. Hej. Hej. Men det känns jätteroligt. Det känns verkligen så här, man kommer ner och det, alla är laddade, alla är dressade ihop och det känns att det är någonting i luften. Vad skulle det betyda för parasporten i Sverige i stort att få de här spelen? Jag tror att det skulle vara jättestort för Sverige att få göra det här. För då tror jag att då kan vi verkligen på riktigt visa på. För det finns ett glapp på något vis hemma. När man pratar om den här målgruppen och det, antingen så hamnar man i tycka synd om diket eller så är man en superidrottare. Men det finns en jättestor mängd människor däremellan som med lite insatser och lite stöd skulle kunna klara sig så mycket bättre själv. Och om vi kan hitta det där med hjälp av de här spelen, då tror jag att vi verkligen kan använda det här till vår fördel att utveckla idrottandet och fysisk aktivitet. Nu ska vi åka till Royal Palace. Ja. Och där är det mingel. Med vilka? With the Crown Princess. Oh, wow. Wow. Nu är vi backstage. Ja, men nu är vi det. Mm. Det är ju precis det här vi ville, va? Komma hit. Mm. Så det är ju jätteroligt. Så är det med syret här nere? Sådär va? Och temperaturen är väl ganska hög. Liksom. Men det finns en fläkt här bakom statsministern. Jag är inte intresserad av statsministern, men jag är intresserad av den här fläkten. Ja. Och? Jag var skojig. Vad byggde du? Jag vet, men jag tror Mats svettas mer än vad jag är ganska lugn. Ja. Jag var inte så ingen på att tackla bort Löfven när han ställde sig. Nej, men det är svårt. Han är ju Modo IT, jag kan inte tacka Modo IT. Han är på en annan sätt. Vet du vad som är så coolt när man är här? Alltså, här är ju, alltså nu sitter jag precis och pratar med Anna Larell, världsmästare i boxning, Foppa är här. Och vi är som en familj. Ja. Det är liksom, vi alla liksom bara snackar med varandra. Hejsan tjena, som vi har känt varandra hur länge som helst. Liksom. Det är verkligen så coolt, det är verkligen så här teamkänsla liksom. God morgon Elias. God morgon. God morgon. Hur är läget? Det är bra med mig, hur är det med er? Ja. Vi är laddade. Ja. Vad tror ni om det? Ja, men det är klart vi tror. Ja. Det var en bra känsla. Ja. Du har med dig hela strandväskan också. Mm. Det är solkräm och det är... ja, men precis. Beachflaggor. Måste vara beredd, vet du. Ja, visst. Man vet aldrig vad man kan behöva. Sista in också. Det gör vi. Hej på dig. Vad är på gång nu då? Vi ska snart in på scen och ha första tekniska presentationen. Sista orden också, sista orden. Sista orden. Nu tar vi hem det här. Kronprinsessan. Nervös? Jo faktiskt, mest förväntansfull. Jag håller med dem, jag skulle aldrig säga emot. Nej. Är de nervösa är jag nervös. Bra. Är de glada är jag glad. Du kan ju hantera såna tävlingsnerver. Det är lite match liksom. Game day, det här är ju sista krysset nu innan målgång. Så det är bara ut på högerkanten, några snabba slag och sen bara rätt mot märket. Ska man sammanfatta det på någon slang svenska så don't fuck with us. Att hur det än går så har vi vunnit så otroligt mycket. Härligt. I det här. Så att man, det är bara att se att den ena liksom, kan vara seger i form av spel, men det är så mycket andra segrar vi har gjort under de här dagarna tycker jag. Så det är häftigt. Med de orden kör vi då. Bra. Jobbigt. Men vi hade det bästa biddet. Mm. Vi har gjort det enda möjliga biddet från en svensk perspektiv. Inga statliga pengar, inga skattepengar.
garantisystem på det helt kommersiella villkor. Fullständigt unikt, har inte gjorts förut. Vi ska vara stolta över det vi har gjort. Och vi har gjort det i samarbete mellan den paralympiska och den olympiska kommittén. Tight. Och det samarbetet, det ska vi bygga vidare på. Eller hur, Åsa? Ja, men absolut. Och sen känner jag ju också att vi måste ju också gå tillbaka och analysera det här resultatet. Och också återkomma till den internationella olympiska kommittén med feedback på vad det här faktiskt resulterar i. Att man säger en sak och sen så är det ändå tveksamt på något sätt vad utfallet blir. Och det tycker jag också att vi, där är ju vi är ju modiga, det har vi ju sagt tidigare, och orädda. Och det tycker jag, det måste vi bara fortsätta vara. Så att, och jag känner att det är så mycket andra vinster vi har fått med det här. För vi har ju lärt oss massor och det är mycket nya vänner. Och det är fantastiskt ändå, även om det är tungt besked såklart så här. Men, nej, det är bara att bryta ihop och komma igen, eller hur? Och allt fantastiskt stöd vi har haft ändå. Ja men verkligen. Och vi kan väl konstatera det, att det stödet som vi har känt från hela parasportrörelsen i Sverige, Parasportförbundet, alla STF, alla idrottare. Stort tack för det, för det har verkligen givit oss modet att gå vidare. För det här har krävt mod och arbete ordentligt. Vi återkommer, Åsa. Ja, det gör vi. Vi återkommer. Tack.